Hallå allesammans, god morgon och välkomna till en ny vlogg. Idag är det söndag, det är den 18 april och klockan är så mycket som typ ish 10 över 10 på morgonen. Och vi är vakna. Hola, kom hit där, små fjärran, ta till er som lite och vi står nu i köket också och gör lite frukost. Jesper har mackor i rosten här och han har lite smör och ja, men ost. Och jag har plockat fram en tallrik här, lite mango, blåbär, keso och sen har jag, där har jag en kiwi som jag också ska slänga i det här. Och sen tänker jag typ frukost på balkongen. Ja tack. Det är väldigt härligt väder idag. Här utanför vårt köksfönster så är det 25 plus. Nu ligger liksom solen lite på så att det är ju inte 25 grader egentligen. Men precis här och precis just nu är det 25 grader. Så att jag har faktiskt precis varit på badrummet och gjort min hudvårdsrutin. Och smörjt min solkräm. Och jag ska faktiskt köra helt osminkat idag. Och hoppas på att man kanske kan få lite färg i det här bleka ansiktet. Så, men med det sagt så börjar vi med frukost. Rinner lite honung över så där också. Sådär då, vi har sopsorterat lite, sån här söndagsgöra. Nu är vi ute en liten runda med Daisy och ska faktiskt hem till mamma och dekorera hennes väggar lite grann. För den här videon är nämligen ett betalt samarbete med Desenio. Hon är ju fortfarande ganska nyinflyttad. Det fattas lite inredning på väggarna och det ska vi fixa nu. Sådär, nu är vi hemma hos mamma. Hej! Hej! Och nu har ju du beställt massa posters och vi har ju inte riktigt sett dem. Och jag kan göra en liten påminnelse. Här är ju från förra samarbetet vi gjorde med Desenio. Då hängde vi upp de här fina med The Beatles och mammas autograf som vi pratade väldigt mycket om. Och Jagger och, vad hette hon? Det var ju hon. Det är hans fru Bianca Jagger som är den som är på bilden. Just det, det är Bianca Jagger som var den viktiga personen i den här bilden. Så, och det vi ska göra idag är att mamma har valt ut en tavelvägg som ska sitta här ovanför soffan. För i den här serien så är det en viktig kvinna här i också. Ja. Ska vi titta? Vi ska titta. Och innan vi börjar titta på vilka posters mamma har valt ut så ska jag ju såklart berätta för er att jag har en rabattkod till er. Och med koden Ellen30 så får ni 30% rabatt på Desenios poster. Allting förutom handpicked, personliga posters och ramar. Och med det sagt så kan vi hugga in i mammas stora paket här som hon har beställt. Då så. Så att överst har vi tavelramar då. Ja. Har vi två, oj. Många stora. Det är bara stora. Jasså? Ja, oj, jag har inte med mig. Tre. Det är fyra. Oj, mamma, mycket. Får det plats här? Jag vet inte. Ja, det får vi verkligen hoppas. Vi hoppas. En lite mindre. En lite mindre. Okej, spännande. Nu blev jag nervös. Jävlar. Oj, förlåt. Så kommer jag inte säga att vad tunga de var. Och nu dina posters. Ja, ah, precis. En liten. Sådär. Ja. Händer. Har vi nummer ett. Här har vi också en poster med en viktig kvinna. De flesta ser ju att det är John Lennon, men jag tycker Yoko Ono är ball.
War is over, if you want it. Så att jag gillar henne, så därför valde jag den här. Ja, fint. Mm. Ja. Den här är ju extremt fin. En kamera. Och jag ser att du har gått in på lite guldtema. Ja. Det passar ju bra till dina kuddar och de beige sofforna. Mm. Det här är Nordnorge för mig, där jag kommer ifrån. Ja. Jättefin. Vad har vi här då, mamma? Modern art. Modern art. Jag går igång på sånt. En sista med även den guld. Ja. Så ser den ut. Fint! Ja. Men då kan vi ju börja sätta in dem i ramarna. Ja, ska vi låta dem ligga kvar där? Det kan vi göra. Och alla andra är redo här nu för att sättas upp. Det här är väggen vi ska göra. Och det här är då en bild från Desenios hemsida som mamma sedan har klistrat in sina tavlor i bilden. Så att det är liksom ett färdigt mönster som vi ska göra idag då. Och jag tror det kommer bli jättefint, mamma. Ja, jag hoppas det. Så då ska vi bara mäta ut här. Och så får vi helt enkelt hoppas att alla de här tavlorna får plats då. För de är väldigt stora. Ja, men de det gör de. Då så, då kör vi. Det står instruktionen att man ska sätta fast tejpen på väggen, men jag sätter den på den här först, för jag vet inte, jag gör så. Ja. Mm. Yes. Och det är ju smidigt, för då slipper vi hålla på och borra och spika eller vad man nu kan tänkas göra. Det här är väldigt snabbt och smidigt sätt att sätta upp tavlorna på, så sparar man lite tid. Och man slipper spackla igen hålen om man sen skulle bestämma sig för att flytta kanske. Eller helt enkelt till att göra upp tavlorna. Då har vi grunden här. Första raden är uppsatt. Mm. Bra jobbat, mamma. Ja, bra jobbat. Bra jobbat. Nu har vi bara de här kvar då. Ja, ja. Alltså jag känner redan nu att det här kommer bli en succé. Det blir verkligen jättefint. Ja, men det som är lite skumt nu när man tittar på bild så är att alla de här nu, den ska vara ytterkant där. Den ska vara där och den ska gå i kant. Alltså nu kan vi inte tänka mitten på tavlorna längre. Nej, utan nu måste men vi ska tänka vi börja kant. Med den där då? Den lilla eller? Eller ska vi börja med den i mitten och jobba oss ut åt sidorna? Det spelar ingen roll för mig. Vi gör så då. Ja. Du bestämmer. Vi gör som du sa. Så där och nu är tavelväggen uppe. Och jag tycker personligen att det här blev extremt bra. Och allting fick ju definitivt plats här ovanför soffan. Men mamma, det viktiga är att du är nöjd. Hur känner du? Jag är nöjd. Jag är jätteglad att det fick plats också. Ja, det hade vi tur. Ja. Jättefint. Ja, och jag tyckte det var så fint också att ni ser liksom guldet som kommer fram i de här. Det gick så fint ihop med soffan som är beige men typ nästan lite guldigt kan man tycka. Ja, jättefint. Vi satte upp tavlorna, jag och Jesper gick hem, käkade lite lunch, Jesper började hålla på och stryka alla sina skjortor i hans garderob. Och då ringde jag mamma, så att nu är vi ute och går igen, eller igen. Nej, det här är liksom... Det är första långpromenaden för mig idag. Ja, nej, jag har inte heller gått någon långpromenad idag, så att jag vet inte varför jag sa igen. Jag menar att du och jag ses igen. Vi ses igen. Men vi går vår första långpromenad och vår sista, det blir bara en långpromenad per dag här. Så att vi är ute och går nu. Klockan är 2:50.
Och vi har redan varit ute i 47 minuter. Ja, men alltså, fatta hur fint väder. Det var underbart att gå ut och inte bara sitta inne. Jättehärligt. Och sen liksom, det är nästan lite varmt med jacka. Du går ju faktiskt bara i en kofta. Ja, men jag tänkte så här att jag har ju köpt en sån här. Jag har köpt en ny termos med två muggar. Mm. Alltså, det är två muggar i termosen. Så man kan ta en termos. Men vad har termosen i din klädsel att göra? Ja, men vi hade ju kunnat sitta... Och ha en termosvika, menar du? Ja. Ja, vi kunde ju haft det om man hade haft med sig termosen. Med... Men nu har du bara köpt den, men du har inte mer den. Vart är Daisy? Ja, men du är ju där. Går du fot? Ja. Vad duktig du är. Jag vet inte vad som hände med henne. Hon vill vara med i filmen. Vill du vara med i filmen? Va? Barbie också var med i filmen. Här sitter jag i köket med datorn. Klockan är nu 6 på kvällen, eller 5:05 faktiskt. Och jag har nu suttit och redigerat i kapp hela dagens vlogg så att jag ligger i fas. Jag har en lite så här seg dag idag. Jag känner att jag har hamnat lite ur mitt vloggmode, och det är egentligen för att nu under corona så har vi inte gjort någonting. Och det har varit nu ett helt år, så jag känner att jag har liksom visat i bloggarna så mycket dagar där jag inte gör någonting. Och jag vet liksom inte vad jag ska filma, utan dagen bara går. Och sen jag bara, ja, men ska jag visa att jag sitter och jobbar på datorn, eller ska jag visa att jag sitter på balkongen och gör ingenting, eller vad är det jag ska visa i vloggen? Det kan också vara att jag är bara otroligt självkritisk och känner mig lite så här. Att jag så gärna liksom vill dela med mig av en dag som är lite kul och det händer saker. Men det som hände idag var egentligen bara, nu sätter vi upp tavlor och det var liksom dagens mission. Men här sitter jag i alla fall i köket och har nu tagit fram på datorn min egen blogg faktiskt. Jag har ett inlägg här med ett recept på en sötpotatissoppa med linser som är sjukt god. Och jag ska göra den nu, och det är perfekt matlådemat. Så jag ska foodpreppa lite nu inför veckan och göra matlådor, för det tycker jag är en perfekt söndagsgöra. Och nu de kommande dagarna så ska det alltså bli en sötpotatissoppa med linser. Och vi var faktiskt och handlade redan igår, så att vi skulle slippa göra det idag. Och titta vad mer jag har. Jag bakade dumlekakor häromdagen, så att jag ska snacksa lite på sån medan jag ställer mig här i köket och gör mat. Så jag har plockat fram här nu sötpotatis och lök. Vi har ingefära, curry, linser, kokosmjölk. Det är lite annat också, men det här har jag plockat fram. Och nu ska jag börja foodpreppa. Och medan jag lagar mat ska jag faktiskt lyssna på den här boken som heter Stalker. Och den är sjukt bra. Jag har lyssnat på flera Kepler-böcker nu på senaste, och de är så spännande. Så att jag har ju bara längtat nu tills att jag ska få laga mat och lyssna på min ljudbok. Jag tycker det är så mysigt. Så att jag sätter på den nu, och så börjar vi foodpreppa. Kapitel 86. Sådär, så det jag har börjat med är att hacka upp min stödpotatis här i lite såhär, ja, ni ser ungefär hur stora bitarna är. Inte jättestora, men ja, inte jättesmå. Jag har hackat upp lök här och sen vitlök. Och det här ska jag nu ta här och lägga i här och fräsa i, ja, men ett par minuter. Thank you.
Och här har vi det. Det slutgiltiga resultatet på soppan. Och den blev alltså jättebra. Vill man ha den lösare så kan man ju bara späda med ännu mer vatten. Men jag tycker det är rätt gott när den ändå är såhär, ja men hyfsat krämig typ. Verkligen. Och Jesper är hemma igen. Han har varit och spelat fotboll med sin systerson. Mm. Har du velat visa ditt sår? Jaha, ja, man går ju in för det lite väl mycket. Alltså. Han har alltså spelat fotboll med en sexåring. Ja. Så. Alltså, men det... han höll ju på att göra mål, jag var ju bara tvungen. Ja, du var bara tvungen att slänga dig på marken. Så, men nu ska vi hälla upp skål med soppa och även i våra matlådor och käka lite middag. Fantastiskt. Så då, jag har precis klivit ur duschen och klockan är 11 på kvällen och det är sent för att vara oss en söndag eller liksom så här kvällen till en jobbvardag. Eftersom att Jesper åker till jobbet vid 5 på morgonen så brukar vi ju lägga oss tidigare än klockan 11. Men så blir det ju vissa kvällar. Vi har ändå haft en så här, ja, men, trevlig kväll i soffan. Vi har inte gjort någonting så utan bara, ja men ni vet, pratat och hängt och sådär. Jag ska avsluta den här vloggen nu för att nu är det verkligen hög tid att gå och lägga sig. Det är ändå måndag imorgon och ny arbetsdag och ny... Nej men åh fy! Det var faktiskt, jag vet inte om det såg läskigt i kameran men det såg lite läskigt ut. Alltså jag lyssnar ju på den här Kepler-boken Stalker som är liksom... Och precis nu, jag pausade nu när jag skulle avsluta vloggen här, så var det... Som ett ganska brutalt mord. Jag vet inte varför jag lyssnade på den här hemskheten, men det var lite. Ja. Skitsamma. Det jag skulle säga nu var bara att det är dags för mig att avsluta den här vloggen. Och jag på sin tyckte det var mysigt att vara med mig idag. Och i så fall får ni mer än gärna lämna en tummen upp på den här videon. Och sen vill jag än en gång påminna om min rabattkod. Ellen30 på Desenio för 30% rabatt på Desenios posters. Allting förutom handpicked, personliga posters och ramar. Och med det sagt så avslutar jag och säger tack för mig. Vi ses snart igen så till next time, ha det bäst. Hejdå!